Ja, just det. Intervjun. Mm. Kom och in. Roligt. Det är vi. Igenkänningshumor. För jävla fråga. Ja. Ja, men det är bra det. Fullt normal. Ja, en rulle. Jävla tom huvud. Ja, vi åker runt flera städer. Jag bryr mig inte. Ja, det är väl roligt då. Jävla ballongen. Men jag vet inte. Ja, att vi säger roliga saker och gör nå. Vänner. Fan vet jag. Det är bättre frågor nu. Förstår inte riktigt. Känn för fan ingen sorg för mig, Gedevari! Är det rakt ner och sänger höger? Det var Benin, va? Ja, men vi ses i Göteborg idag. Men det blir lugnt.